Jag får be om ursäkt för att jag står. Det är ingen markering. Min rygg har ingen hållbar utveckling, om man säger så. Jag vill som vicerektor i Uppsala universitet hälsa er hjärtligt och varmt välkomna till den här, till er alla till Uppsala och den här konferensen om lärande och utbildning för Agenda 2030. Agenda 2030, jag skulle hålla den så förstår jag. Med de här 17 målen, det är minst sagt uppfordrande. Att nå de här målen kan anses vara avgörande för människors välfärd, framtid och kanske till och med planetens framtid. Men hur översätter man då de här målen? Alla ni är experter och har läst in er på detta, men hur översätter man det för att det ska slå igenom brett och bli allmänt accepterade? Risken är ju att det bara stannar som pappersprodukter, att det blir toppmöten och högtidstal som det här. En nyckelfaktor är därför utbildning, och det har också Agenda 2030-delegationen påpekat och noterat, och lärande och utbildning lyfts generellt av FN fram som en nyckelfaktor för att uppnå med hållbarhetsmålen, som det står då i UNESCOs flagship program, som jag försökte läsa in mig på. Sustainability starts with the teachers. Och det är en rätt logisk liksom, tankegång. Men det betyder då att läroanstalter på alla nivåer, från förskola, skola till universitet, har ett väldigt stort ansvar för det här. Uppsala universitet, om vi börjar med oss själva, bidrar till en hållbar utveckling ur både ekologiskt, socialt och ekonomiskt perspektiv genom den utbildning som bedrivs och den verksamhet som Svedes bedriver. Program och kurser med särskilt fokus på frågor kring hållbar utveckling bedrivs såväl på grundnivå som avancerad nivå inom alla tre vetenskapsområdena. Vi har tre vetenskapsområden och jag representerar humaniora, samhällsvetenskap, sen har vi teknik och naturvetenskap och sen har vi medicin och farmaci. Men alla tre är involverade i detta. Men minst lika viktigt att fokusera på specifika kurser och undervisning om hållbar utveckling, så skulle jag vilja säga att det utmärks också av att man kan med lätthet spåra med hållbarhetsmålen i de generella breda utbildningen, och vilket man också gör, som kan ha helt andra teman. Jag skulle också vilja påpeka, när vi nu är inne på utbildning och lärande, så det är väl så viktigt att forskning och forskningsfrågor lyfts fram i detta, därför att forskning och utbildning hör ihop. Jag kommer återkomma till det på slutet. Och det är frågor som ställs då i fritt valda projekt, fritt valda avhandlingsprojekt. Och därtill har vi nu universitetet startat, precis formellt startat, som heter UUSI, ytterligare en akronym alltså. Uppsala University Sustainability Initiative, som kommer att liksom försöka samla ihop, generera forskningsprogram, stödja liksom forskningsinitiativ för att få liksom dem på rull. Universitetskanslersämbetet, UKÄ, genomförde under året en tematisk utvärdering, och vi är glada att falla ut bland de som hade högsta betyget här i den här utvärderingen. Nu är jag lite försiktig, måste jag vara lite försiktig, för jag brukar vara den som alltid angriper alla former av externa utvärderingar. Så man kan kanske inte bara ta till sig det goda. Det är inte alltid om. Så jag ska kritiskt titta på den och undra om de verkligen har rätt. Men nu är inte det bara Uppsala universitet detta det handlar om. Skulle vi stå ensamma skulle ingenting hända, utan man måste göra saker tillsammans. Vi och SLU, Sveriges lantbruksuniversitet, driver tillsammans undervisning och utbildning i hållbar utveckling, masterkurs. Centrum för miljö- och utvecklingsstudier, CEMUS, arbetar med tvärvetenskapligt de här frågorna. Och som nationell fokalpunkt så fungerar ju då Svedest som en samarbetsyta för de här frågorna. Och som arbetar som en integrerad del av Sveriges arbete med Agenda 2030 och de globala hållbarhetsmålen. Eva kommer säkert återkomma till detta och breda ut texten. Men de har ju också fungerat lokalt här som en språngbräda i de här frågorna.
Jag sa att jag skulle återkomma till forskning. Temat för workshop, om jag fattade rätt, är bildning och folkbildning. Tycker jag är oerhört centralt. Särskilt i de här dagarna när det som är sant och falskt i allt högre grad verkar kunna avgöras av vad man tycker och känner. Snarare än vad som framkommer i välgrundade empiriska undersökningar. Rationella beslut och vetenskap är satt under attack, om man ska uttrycka sig lite dramatiskt. Delegationen ger ett uppdrag till oss här i Uppsala. Och i det här arbetet med utbildning i hållbar utveckling. Och när vi tar det ansvaret tror jag en av de viktigaste sakerna vi kan göra är att göra det vi brukar göra. Att låta fakta sparka, som vi säger. Ställa frågan, varför inte precis tvärtom? Det måste man våga. Man måste kunna ifrågasätta sina liksom, både antaganden och teser. Därför att ska vi nå få förtroende, ska vi kunna bibehålla legitimitet och förtroende, så måste vi stå på empirisk grund. Vi måste kunna finna brett stöd för de vägar till hållbar utveckling. Då måste vi också folk ha tillit till oss. Låt fakta sparka. Tack.